Idag, kära tittare, är jag inte bara mycket, mycket förkyld, utan jag spelar spelet Motorsport Manager, ett managementspel, det allra första managementspelet jag spelar på den här kanalen faktiskt. Och i egenskap av managementspel så innehåller det här spelet väldigt mycket information, typ olika tabeller här och sånt där. Så det är som fullständig belägring av precis all tillgänglig skärmareal i det här spelet. Så jag har helt enkelt fattat beslutet att ta bort min facecam under den här videon. För den bilden ska bara komma i vägen på olika sätt och vis. Så den är borta för tillfället. Men den kommer att återkomma i framtiden i andra spel. Där det passar sig bättre med facecam. Men här är min bil. Visst är det en fin bil, den här bilen min. Jag jobbar för stallet Växala Motorsport i den europeiska racingcirkusen i det här spelet. Och här så ser vi typ team. Ja, där ser vi. Nej, det här är jag. Benny Holmström, 30 år. Ex-driver faktiskt. Och just nu så sitter jag lite löst på det här jobbet som stallchef. Och det beror på att jag inledde den här andra säsongen i den här serien som jag är stallchef för det här stallet. Ganska suveränt faktiskt. Jag vann ett lopp. Men eftersom jag sagt att jag i princip ska vinna alla lopp eller komma i mål som sämsta andra i alla lopp, så blev det lite knorras från stallledningen senast när jag fullständigt fick min strategi helt åt röven fel och kom i mål på typ, vi ska se, team drivers här, så ser vi Europe, nej. Här. Ja. Här ser vi att mina förare kom i mål på 13:e och 19:e plats i det förra loppet. Och det var helt under all kritik. Min Black Sea, min förare Sergej Antonovs hemma GP, så vann han faktiskt med 13 massiva sekunder. Så det var väldigt lyckat. Men jag som slängde min andra förare Merja Värnänen lite under bussen och hade henne som stocka upp från toppen av fältet så att min andra förare kunde köra om. Det är många sådana grejer man kan göra i det här spelet. Man kan ständigt leka runt med taktiken. Men nu tänkte jag inte hålla er på sträckbänken desto mera. Utan vi kollar här. Jo, att folk är upptagna. Så jag trycker continue här. Vi har finished Salims birthday. Jaha. Vem fan är Salim? Är det min nya sheet? Tredje förare kanske? Jo. Han bryr mig inte ett skit om. Si här att han är ju bara som en halvkärna. Jag bryr mig inte ett skit om Salim. Så Salim kan dra åt helvete. Vi skickar bara ett kort åt Salim. Inte orkar som spenderar några 100 000 euro. 100 000 euro på ett födelsedagskalas. Vad fan i helvete. Nej. Nej. Jag räcker med ett kort. För ni ser ju här att min balans är inte så riktigt bra för tillfället, men jag räknar ju med att tjäna massor med pengar i nästa lopp här. Att som income next race så kan jag få bonusar beroende på det bra det går och sånt där. Så förhoppningsvis så ordnar sig allt förr eller senare. Vad händer här? Simulator open. Okej. Man får som olika nyheter om vad andra konkurrerande stall gör i det här spelet och sånt där. Och så har jag typ en Kellen Läkens som kollar in andra förare. För att få veta hur bra de är med de här kärnratings här. Så måste man trycka Scout Driver. Eftersom jag för tillfället befinner mig i den lägsta racingserien, The European Racing Series.
Så tar jag och scoutar typ Guillermo och Almeida. Det låter bra. Okej, så har vi någon sponsorgrej här. No offers available. Här har vi ett offer. Okej, eftersom jag bara har ett offer så tar jag acceptera det. Varför inte liksom? Fick jag lite extra money cash i banken? Jo. Men jag trycker continue här igen. Det här spelet bygger ju inte på några officiella licenser överhuvudtaget, och det är både bra och dåligt. Dåligt är ju förstås att man inte kan som säga åt Kimi Räikkönen vad han ska göra på banan i Formel 1 och sånt där. Men eftersom det här spelet inte innehåller några officiella licenser så kan de ta sig, utvecklarna PlaySport Games, kan ta sig väldigt stora friheter med vad de gör och inte gör med det här spelet. Och det ger uttryck i olika roliga grejer som att man kan designa delar för de här bilarna som kanske eller kanske inte bryter mot regelverket. Och så kan man så flytta runt förarna mellan olika stall och allt sånt där. Det är så mycket mer som ett verkligt mästerskap än ett mästerskap som i fallet Codemasters F1-spel är i grund och botten styrt av licenser. Där kan inte de flytta omkring förarna hur som helst och sånt där. Men det kan de i det här spelet och det ger en realistisk touch. Ja, nu måste jag snyta mig här igen. Oj, snorran. Ja, men jag trycker continue. Nej. Vad kan vi göra här? Vi tar det här. Secondary bow. Yes, vi tar det. Yes. Jag trycker continue. Så får man lite resultat från det här största världsmästerskapet i det här spelet som heter World Motorsport. Som ni ser här, att trots att det här spelet inte har officiella licenser, så om man är tillräckligt stort Formel 1-fan som jag är, så kan man se att det här är ju alldeles uppenbart Kimi Räikkönen. En finländsk förare i ett stall som heter Scuderia Rossini. Låter väldigt italienskt. Så det är alltså Ferrari och Kimi Räikkönen. Och andra här så är typ, ja, det är som typ, han har ju fått sparken nu från Red Bull i alla fall och börjar köra för Scuderia Toro Rosso istället. Men det här är som Daniel Kvyat ungefär som kör för Red Bull. Eller körde för Red Bull för. Och det här är typ Massa i Williams. Så det är som ganska enkelt att som med enkla medel som hittar de här egna referensramarna för de här förarna. Och samma sak gäller de här banorna. Att fastän de här banorna inte finns i verkligheten så har de ändå de samma karaktärsterik, tror jag det kallas det ordet, som verkliga banor i de här gällande länderna. Som det här är Kina. Det är väldigt många långa rakor här, ni ser så där och så böljande kurvor och sånt där. Ja, okej. Okay. Vad händer nu då? 20 timmar kvar tills andra delen är färdig designad. Fick continue. Här är faktiskt mitt HQ här. Jag håller på att uppgradera min fabrik till level 2 här. Ska jag bygga massor med olika byggnader här och sånt där, men jag har tråd. Absolut inte råd med något sånt här överhuvudtaget. Man kan till och med bygga en egen testbana och allting. Ja. Det är mycket att hålla reda på det här spelet. Men jag tycker faktiskt att de här menyerna är remarkabelt lättfattliga. För jag har ju som lite menyfobi i spel faktiskt, att det krävs inte särskilt avancerade menyer för att jag ska skrämma sport och säga nej, jag tänker inte bry mig om det här. Och det här spelet var lite överväldigande i början, men det innehöll väldigt bra tutorials och sånt där som gjorde att det som vaggade in i en passlig takt. Vad ska jag bygga härnäst? Om jag bygger en ny del och ni ser att det är 10 dagar till Milan GP, men det tar 14, 12 och 6 dagar. Okej. Okay. Kanske vi bygger en sån där så kan jag använda det den här nya loppet. Och den här lead designern här, Charlotte Williams, anställde jag nyligen. Jag gav Nico
vad han nu hette efternamn, sparken, eftersom jag tyckte han var ganska skit. Men jag ser här att Charlotte är inte så riktigt bra i dagsläget, hon är bara en kärna. Men hon har potential att utvecklas ganska mycket. Och eftersom det är början av säsongen så är tillförlitlighet i mina komponenter A och K. Så jag tar och bygger en sån där billpart. Jo. Det samlar mig ännu mer i det röda. Men det inte gör det någonting, men tänker ändå. Det är ju som planen att jag ska tjäna mer pengar ändå. Fanken. Tycker vi continue här igen. Nu är fabriken uppgraderad. Yay! Ska jag bygga nya buildings här. Ska jag uppgradera igen, men jag har tråd med någon sån här shit otaget. Och han är färdig med reliability work. Att han har förbättrat gamla komponenter. Så det är bara att som autofill här, det brukar jag göra oftast. Oj herregud, 503 dagar. Vad sa han? Oj kolla! Jag hade bara som 10 här för 10 resursgrejer. Men nu har jag 20 att fördela mellan de här avdelningarna. Så nu går det mycket kvickare än normalt. Jag tror jag faktiskt ska göra så här. Lägga på reliability här. För ni ser att de här delarna är ganska slitna här. 55% och 50%. Det håller inte särskilt väl i det långa loppet. Så vi köper det här. Sådär. Fortson, va? Ja. Okej, vi accepterar den här intervjun. Fans of Munich are up in arms of the prospect of the beloved track being cut from the European Racing Series schedule. What do you have to say to them? Sorry to say it, I'm still making... I for one love the race in Munich. And hope it stays. Jo. Absolut. Really? Psh! Ska jag svara? That idiot... Jo, det ska vi svara. Ja, tack, tack. Det är intressant med den här medierelationen och att man så får olika poäng och sånt där beroende på om man svarar i intervjuer och sånt där. Och så kan man till och med vara med och fatta sån där regeländringar inför nästa säsong och allting. Så för mig, om det är inte som tillräckligt uppenbart redan, så älskar jag det här spelet och då har vi inte ens börjat köra ett lopp ännu. Men det som väldigt... Det är uppenbart att utvecklarna älskar Formel 1 i det här spelet, för det innehåller så väldigt många konstiga detaljer som ingen som inte älskar Formel 1 skulle som tänka tanken ens att sätta in i det här spelet. Okej, de håller på med det där än. Ska vi ta designa en new part? Och eftersom jag kommer att missa nästa lopp nu, så tar vi en titt här på kalendern och kollar på Tondela. Det är i Portugal, jag såg. Så ser vi här att acceleration är crucial och low speed corner är crucial. Så då tänker ju den smarta Benny Holmström att det är bäst att designa en ny växellåda för den tävlingen. Och vi tar typ... vi tar acceleration 25 to max. Men det här är intressant då. Jag tror jag ska pröva göra det här den gången faktiskt. Att man... Nej, jag hade inte möjlighet att göra det för tillfället. Men ibland så kan man som... uppgradera de här komponenterna med vissa riskabla metoder. Som gör att man kan åka fast i sådana där olika skrutinering, tester efter loppen och sånt där. Och det tycker jag är väldigt rolig detalj igen. Ja, där ser vi det. Risklevel. Att det kan hända att man åker fast för fusk om man tar det där. Men om man inte åker fast för fusk så har man ju inte fuskat liksom. Kära tittar. Det är ju fullständigt självklart. Nu är jag 2,5 miljoner euro back. Så det kanske skiter sig ganska rejält. Vi tar och signar med en ny sponsor. Tack för de pengarna. Så har jag ett nytt mail här. Breaks build. Finished. Okej. Okay. Continue. Performance work, va? Upgrade, okej, det bryter med cheat om. Continue. Politics vote, okej.
Okej. Nu är vårt start, det här är roligt. Nu vill de att jag ska rösta då om jag ska ta bort det här Monique GP. Och här ska man som, om man väljer att avstå från de här röstningarna, så får man som en plus ett voting power nästa gång det handlar om röster. Vill något behöva... Nej, jag bryr mig inte jag heller. De säger ju att jag inte kommer att... Vad hände? Jaha, jag votar för. Okej. Okay. Hade jag tänkt att jag skulle... Jag hade ju tänkt att jag skulle abstain nog och spara min vote till nästa gång. Men jag blir så upphetsad, kära tittare, när jag spelar in videor åt er. Så att det går sådär emellanåt. Jag hoppas att det hamnar på against. Okej, okay, bra. Eller hoppades jag det överhuvudtaget. Jag vet inte riktigt. Inte hade jag så stor skillnad. Okej. Okay. Continue. Travel to Milan. Okej, okay, nu ska vi äntligen börja köra lopp här. Så här 20 minuter in i den här videon. Eller vad det kan vara vid det här laget. Home. Okej, okay, vi tar continue. All right. Här kan jag välja. Ni ser här att jag får, om jag kommer i mål 9:e eller övre, så får jag som 450 000 euro extra. Och det är inte så stor skillnad upp till 650 000 euro, så jag tror jag tar det här faktiskt. Spelar det på den säkra sidan. Ska man, nu har jag som båda bilarna här, det här är mina två förare. Ska man välja vilka bitar de ska ha på sina bilar. Så jag brukar börja så här, att jag tar och börjar med autofill så här, och så går jag och justerar det efterhand. Väldigt dålig reliability där. Mm. Men de där bromsarna är lika dåliga, så det där verkar okej. Okay. Väldigt bra performance. Okej, okay, vi lämnar det så det. Så har jag bara två delar där, så det där kan vi inte göra någonting åt, lik hur. Min förare Sergej Antonov har ju en perk som gör att han kan som vårda de här komponenterna lite bättre. Så rent generellt så kan han komma undan med sämre reliability än Merja kan. Okej, det ser okej ut. Det ser okej ut. 67-59, okej. Det bästa vi kan göra. Jag kommer förmodligen att behöva reparera vissa av de komponenterna under loppet, men det kan inte hjälpas. Race. Okej, nu börjar jag äntligen där. Hopp. Jag sa hopp där för att jag som spillde lite vatten på golvet just men inte gjorde någonting. Jag vet inte ens om det trillar på golvet. Det kanske trillar i filten som jag har på mig. Det har ju gått och blivit typ vinter, kära tittare. Så det är lite kyligt här runt knutarna. Okej, okay, practice. Får jag välja vilka förare jag ska använda för den practice-sessionen här? Eftersom Salim suger fett. Så tar vi Merja och så tar vi Sergej. Och det här är en viktig del i det här spelet. Att det här gröna området här, så är typ vad mina mekaniker tror är rätt setup för det här racet. Att downforcen ska vara någonstans här. Så jag brukar börja som att man lägger det. Det är sannolikt väldigt hög downforce som Antonov vill ha. Av någon konstig anledning, jag förstår inte riktigt. Det ser jag på den här banan att det är som väldigt många raksträckor. Så jag skulle tycka att det låg downforce skulle vara det som krävs för den här banan. Men tydligen ska Antonov ha det så här. Så brukar Antonov tycka om hård fjädring. Så vi tar och ökar det här. Och så försöker vi justera lite grann via tire camber. Så att den där grejen kommer längre hitåt. Geratios ska vara ganska långa på den här banan, tror jag. Men av någon anledning så... Holy crap, vad är det här för shit?
Vi måste nog skruva ner den lite på downforcen för att få högre toppspeed här. Pröva sådär. Och så en längre gear-ratio och sådär. Lång ska jag faktiskt, jag tror inte löns så riktigt ofta det där. Vi tar ner, nej vi tar lite hårdare fjädring så ökar toppfarten här. Hur ökar det här då? Okej, sådär. Lite softare sådär. Så lite lång här. Okej, vi tar och prövar sådär. Och så väljer man olika däcksblandningar då. Som sagt, väldigt mycket att hålla reda på det här spelet. Men om man som jag är insatt i Formel 1 så är det inte så himla svårt att lära sig de här sakerna. Vi börjar på soft. Och så ska vi kolla här vad Merja tycker. Okej, hon är lite mitt emellan med det här downforce faktiskt. Vi tar börjar typ här, sådär. Hon är väldigt förtjust i toppfart här verkar det som. Och Merja brukar som tycker om soft fjädring. Så nu märker så är ju Merja faktiskt en kvinnlig förare. Och det tycker jag är intressant i det här spelet att det verkar som att vara ganska 50-50 i könsfördelningen över precis alla roller i de här teamen. Allt från förare till ingenjörer och mekaniker. Och det känns som liksom, varför inte? Det här spelet bygger ändå på fiktiva mästerskap, så varför inte göra hälften av karaktärerna kvinnor? Det är ett beslut som jag helt och hållet stöder. När vi kan börja se det. Så brukar jag med Merja så brukar jag. Jag tycker att hon som är ganska bra på att köra på hårda däck. Så hon får börja på hårda däck här i det här passet. Okej. Take practice. Man kan ju hoppa över den här praktissessionen om man vill. Men jag brukar nog köra den. För att fila fram den bästa möjliga setupen. Då vi sänder ut Antonov. Säger åt att jag ska köra två varv för det är ganska korta practice-sessioner. Send out, stints, två varv, tire choice, medium, okej. Okay. Sådär, nu kör jag mina förare ut här. Jag tycker faktiskt att den här grafiken är väldigt mysig. Att det är så fina djupeffekter här och sådär. Det är ungefär som att kolla på en sån där gammal Skeletrix racingbana som jag hade när jag var liten. Om man inte har tid att kolla på saker i realtid så kan man spola upp tiden så här. Ja. Den här banan påminner jag väldigt mycket om Monza i verkligheten. Men det är inte Monza, men det är Monza. Det har sett upp feels fantastic. Oj vad bra Antonov. Nu blir jag glad. Ska se om Värnanen kommer till sig då. Vad tycker du Merja? Great right now, okej. Okay. Det här lovar gott. De är positiva hittills till mina inställningar. Så att Wogenjalberg. Snabba svaret. I'm loving the handling, oj vad bra. Det är väldigt sällan som jag träffar rätt med detsamma. There's too much to roll in the car. Handling feels too soft. Too soft, hon vill ha hårdare fjädring. Så då plockar vi in. Jag har honom redan på väg in. Antonov är redan på väg in. Perfect gear ratio. Antonov är väldigt nöjd med sin setup. Och det var bra. Men Värnanen så ska vi arbeta lite extra med här. Need a bit more acceleration, okej? Okay? Så får man då här, när han har varit ute och testat den här setupen, så får man hans feedback. Han tycker att det är bra, excellent och great. Huh. Vet ni vad? Det finns ingen anledning att direkt tro att jag kommer att få fram en bättre setup än så här. Det brukar som ofta skita sig. Så jag kommer att göra väldigt
försiktiga justeringar här. Man kan återgå till en tidigare setup här, så jag kan återgå till det här om nästast inte är till Antonovs liking. Mer downforce lägger vi. Top speed. Vi ska absolut inte röra handling där. Kan jag pröva sådär? Sådär prövar vi. Tar vi och slänger på. Vad ska vi göra? Nu har vi tar och låter han pröva. Kör lite medium tire. Skickar vi ut han igen. Så tar vi värnaren. Vänta på att hon ska komma in. Send out. Ska vi se vad hon har att säga om setupen här. Good. Poor. Oj. Vad hon sa igen att det var för soft visst. Så vi tar och lägger det lite mer hard. Så vill hon ha högre gerat till oss, tror jag det var. Så vi ökar det lite grann. Downforcen kanske vi ökar lite grann. No? Sådär. Jag vill ha lite mer toppspiren. Sådär. Sådär prövar vi. Så slänger vi henne på soft tires. Send out. Bytet vi har inte någon. Skålar vi igen. Det här är en grej som inte spelar så stor roll under det här practice session, som man kan ställa upp engine modes här som ökar bränsleförbrukningen, och så kan man ändra det här driving style som ökar temperaturen i däcken och hur däcken slits och sånt där. Men det är saker som vi ska titta närmare på först när jag börjar köra ett lopp faktiskt. Oj, vad den här videon kommer att bli lång, kära tittare. Jag undrar om en enda av er kollar den till slut. Om ni kollar den till slut så får ni gärna säga det i kommentarerna. För det tycker jag ska vara väldigt roligt. Och konstigt. Då missar jag vantan och sa där om setupen hans. Helt och hållet. Det är bara 2 minuter kvar av den sessionen, så jag låter den köra till slut här. Handling feels much better. Oj, vad jag blir glad. Okej, de är på väg in i det på båda två. Kan vi känna speedbalan? Åh, satan, Merja! Okej. Så Antonovs setup känner jag mig bra med. Blev bara okoordinerad, så jag ska nog gå tillbaka till den förra setupen. Speedbalansen måste ändras in rejält här fortfarande med Merja. Men nu är den här sessionen över. Spelar ingen roll hur bra jag presterade här practice sessions egentligen. Jag blev 12 och 16 tror jag, 17. Men det är bara träning, spelar ingen roll. Men man får ändå lite meddelanden via sociala medier här och säger pretty lame practice session from Vexala Motorsport, ledsen smiley. Då säger jag bara åt alla att sminguela att fuck you, håll käften för i helvete. Så att Okej. Börjar väl loppet här, men först ska jag finjustera min setup och kolla in vädergrejer och sånt där, vad det är för weather forecast. Det tycks vara soligt hela loppet. Greppet ökar över hela banan. Okej. Här är sån där perks. Jag kallar dem för perks. Det är som typ den funktionen han fyller. Sådana saker som jag låste upp där i den där praktiska stationen av att samla knowledge. Så jag tar den där. Och så tar jag... Ja.
medium tires, jag tar nog soft tires. Så Merja här vi, har vi här. Fickit ja! Fan. Okej, det var konstigt. Jag fick han den här pörken med Sergej och som gör att han kan vårda sina skadeskjuta komponenter bättre. Ta det här, så tar vi Lightfoot eller medium tire. Det låter bra. Car setup, change setup. Tar vi den där för den var bättre. Så börjar vi loppet på soft med full tank. Confirm. Change setup. Okej. Okay. Så vad är det här nu då? Ska vi skruva ner det här lite då? För downforce är ju excellent. Handling is great. Okej. Okay. Nå, idéerna får ju vara bra så det är tråga. Hur var det här förra då? OK, så hon vill ha lite lägre toppfart än det där. Verkar det som. Okej, vi drar ner där helt enkelt. Gerar till en lite grann sådär. Och så bara för att variera här, kära tittare, så slänger jag henne på medium tires från början. För att skapa olika alternativ för strategin i det här loppet. Men nu ska vi äntligen börja köra det här loppet. Jag vet att jag har väntat på det här ett bra tag nu. I början av loppen så brukar jag ofta vilja att de ska pusha lite extra så att de får upp temperaturen i däcken. Sådär. Men medium får de ha som engine mode så att de inte bränner alldeles för mycket bränsle alldeles för kvickt. Eftersom Merja riktigt tokfloppade i förra loppet. Eller det är enligt championship position här faktiskt. Eftersom hon ligger typiskt botten av tabellen så får hon starta väldigt långt fram. Medan Sergej som är betydligt bättre i mästerskapet på en 7:e plats så startar först 14 och sådär. Okej. Okay. Så efterhand så kanske jag borde haft Merja att starta på mjuka däck men shit jävla samma. All right. Yes! Hon tar starten. Bra, Merja. Mycket bra gjort. Hur går det för Sergej då? Sergej. Han får nog pusha lite så att han kör som bränner mera bränsle för att lättare kunna köra om folk. Men det är ofta om man startar som i den positionen som Sergej gör så blir det bara massor med omköras fram och tillbaka. Det är som lite jobbigt på det sättet. Merja startar väldigt bra här. Ja. Här ser vi däckstemperaturerna, så det är väldigt kalla däck för tillfället så hon får fortsätta pressa däcken. Och det får Sergej göra. Kollar man här på condition så ser man hur olika komponenter i bilen mår. Så där mår de där. Och det är som när de kommer in i det här röda området så det blir farligt. Eftersom den här motorn här inte har alls ett rött område så är det förmodligen för att jag har gjort någonting med den så att den inte alls kommer in i det röda området. Och det är bra! För röda området suger fett. Vad gör Antonov? Okej, bra Sergej! Oj, oj, vad han kör om folk! Jag tror att han inte ska han till attackera ännu mer så att han får upp temperaturen däcken ännu mer. Man vill ju ha det typ här i mitten ungefär. Damn, I couldn't do anything. I want revenge. I'm coming for you, Kalava Kantin. Lugn nede, Sergej! Fokusera på loppet och inte på de individuella duellerna. Ja. Ja, jag tror vi lämnar så det för tillfället. Oj, herregud vad gav bra för världen. Men nu kommer ju han det om. Hör då! Fanken. Nå, han kör dem. Jag undrar om vi ska försöka.
För Merja har ju de hårdare däcken nu. Så hon skulle börja spara på de här däcken lite grann. Dra ner på bränsleförbrukningen. Men hon kan inte spara på däcken än. Hon måste nog push. För att få upp temperaturen. Men jag sparar på bränslet så att jag kan dra ut på den här stinten så långt som möjligt. Det brukar vara en framgångsrik strategi. Ah! Han fick ju köra om mig. Strambi! Strambi sucks! Och här ser ni sponsorobjektiv där att jag on target där jag är 19 above. Och för min chairman i det här teamet, chairman, så har jag sagt åt henne att ja, jag kommer nog att komma i mål på typ andra plats i varenda lopp. Så om jag kommer i plats på andra plats, plats på andra plats, i mål på andra plats i det här loppet, så får jag en kraftig bonus. Men om inte jag gör det så får jag inga pengar alls från henne. Och det är synd. Okej. Börjar tappa lite här med Meriano. Så vi skruvar upp bränsleförbrukningen igen. Vad fan. Vi låter henne attackera en stund. Ta tillbaka första platsen och Värnenen. Garfe Antonov. Jag skulle vilja att han skulle köra om och som skapar en lucka till närmast bakom, faktiskt. Yay, bra! Så det duger ju som helt och hållet det här representationen av bilarna på banan. Även om det ibland ser lite märkligt ut, det är inte som ett Formel 1-spel det här direkt. Men man ser i alla fall vad den gör på banan och det tycker jag är roligt. Nu börjar Sergej få ganska bra temperatur i däcken så vi sänker till push. Och här ser vi att han är nästan förbrukar halva tank. Nej, fan, jag kollar på Värnen. Okej. Nu får han nog attackera den. Vi ska kolla på Sergej här. Okej, han har nästan förbrukar mer än halva tanken. Så vi sänker bränsleförbrukningen så att det hålls som i fas med däcken här. Sådär. Men man vill ju det att som hålla de här bränsletanken och däcken i fas ungefär. Så att man kan som både tanka och få nya däck i depåstopp. Okej, nu har jag en bra lucka här bakåt. Så vi kanske sänker bränsleförbrukningen ännu mer. Och lägger däcken på neutral. För jag har ganska varma däck här. Om man har alldeles för varma däck så börjar det gå dåligt och att det som börjar grejna och sånt där. Värnen har en väldigt bra lucka här, väldigt bekvämt, så hon lägger vi på low och på conserve. Det brukar jag göra när de har som en bra lucka till både fram och tillbaka och att det löns inte riktigt att pusha för att komma ikapp heller så. Bara att lay back och se vad loppet bjuder på. Det är fortfarande torrt på banan. Verkar inte börja regna det här loppet. Greppet ökar. Oh, vad fan händer här? Gick det in i depå allihop nu? Verkar så. Får precis alla upp in i depå. Jo, hej gör det. Nu är jag första andra i det här loppet. Merja kan nog öka pressen på däcken ganska rejält. För bränslet kommer att ta slut väldigt mycket tidigare än däcken. Och samma sak gäller här, så du kan nog attackera. För fullt bara Antonov. Antonov kommer att gå in i det på första av mina förare. Så då gäller det bara att hålla koll på bränslet här så att jag har som tillräckligt och inte som får slut på bränslet mitt i varvet och sånt där. Det har hänt förr och det är väldigt beklagligt. Bilen stannar inte helt och hållet men den saktar ner väldigt, väldigt mycket. Var är mållinjen här? Nu kommer vi med mållinjen. Två var kvar. Så åtminstone ett varv till kommer han att kunna köra. Så vi speedar upp tiden lite grann här.
Mer jag kan attackera, för däcken håller väldigt bra. Fruktansvärt bra håller hennes däck. Jag ska låta Antonov komma runt ett varv här. En 1.34, 1.24, 1.19, 1.13. Så för att vara på den säkra sidan så drar jag ner bränsleförbrukningen till medium så att det inte tar slut precis i slutet av det här varvet. Men nu ska han in, så vi trycker pit här. Och här så ser man då att vi har 14 varv kvar av det här loppet. Jag är på varv 8 och 21. Ser man här ungefär hur lång tid de här däcken varar. Så 8 plus 17. Vad är det för kära tittare? Det är mer än 21. Jo, här är. Så. Jag undrar. Vi ska kolla här på fuel option som det räcker att komma i mål på. Nej, det räcker inte likhur. Så vi tar och kör en till stint på soft. Och soft är 11 till 13 varv. Så jag kan köra typ 10 varv. Mindre än 10 varv. Vi kör typ varv 16 eller någonting. Till varv 16 från och med nu är 8 varv. Okej, så 9 varvsbränsle är ganska bra. Jag behöver inte fixa några delar än. Bra pit strategy. Det här är intressant. Att man kan välja mellan om det här depåteamet ska stressa. Så kan det hända att man sparar in tid. Men samtidigt så är det större risk att någonting går fel. Så det är oftast lönar sig att bara köra balansen. Här sådär. Fuel options. Så tire options. Okej. Okay. Ser bra ut allting. Nu kommer han dyka in i depån i slutet av det här varvet. Vad ska värnarna göra då? Hon ska köra ett varv till. Visst, ja. Hon kan väl nog öka bränsleförbrukningen till medium i alla fall. Ja, kan hon. Tror jag. Ja, kommer att komma i mål. Men efter det här så kommer hon att ha mindre än ett varv bränsle kvar som hon måste gå in i depå. Det var himla onödigt egentligen att köra på mediumdäck. Så vi tror, jag tror vi tar soft hennes sista stinter. Fyller upp, toppar upp bilen. Delarna ser bra ut, balanst tar vi här. Man kan ju låsa upp sådana där specialgrejer och de där grejerna som jag gav de här förarna i början av det här loppet, de där perksen. Att det är som är mindre risk att gå fast, men jag har inte sånt för tillfället, så vi tar balans här också. Sådär. Okej, okay. Ska vi kolla hur det går för Antonov här. Refueling, tires, good, båda två. Okej. Okay. Så ska jag pusha lite grann igen för att få upp däckstemperaturen med medium bränsleförbrukning. All right. Och i halv käftan, Merja, det är nog bra bromsar. Dugar helt och hållet, det har inte en röd zon heller, satan. Kom in i det på honom bara. Ska jag lägga henne på push och medium då? Mistake, fan! Tappar vi lite tid på det där. Jag ser om hon kommer ut före Sergej. Före Sergej. Kanske Sergej kör om en.
Sergej borde ha bättre temperatur i däcken och tillfället ha mer fart. Så vi säger att Värnanen, eftersom hon är min andra förare i det här teamet, så har hon ingenting emot att släppa igenom Sergej. Så hon får släppa igenom Sergej här. Ja, släppa andra så det. Ser däcken ut, bra temperatur, så vi tar och lägger det på neutral. Det var ganska bra redan då, men jag tror vi ska pusha lite mer här inne. De är fan. Kan vi säga att Sergej att han ska köra om och attackera? Det är aldrig bra att ha förarna så den är varandra på banan. Det är faktiskt ett lopp att de tog vingarna av varandra. Att typ Merja körde in i baken på Sergej och tappade sin framvinge medan Sergej tappade sin bakvinge. Det var väldigt misslyckat. Du får push då. Du måste inte in ett depå. Ett till depå och stopp så. Nej! Nu nejde jag igen. Nu har vi andra först igen. Vad fan! Bra Ryan! Oh my god, kanske vi kan lägga på Intercy nästa depåstopp. Men inte något mycket vi äter på banan än. Det är absolut inte som gäller, så jag tror att vi dashar här. Full fart, bara bränn upp däcken så mycket jag går och bränsle med samma. Och så kör vi för fullt och så ser vi när vi kommer in i depå. Vad är för track conditions? Greppet sjunker väldigt mycket när det kommer vatten på banan. Men halvkäftan ser Gainore helt lugnt det här nu är saken. Det tenderar ju ofta att vara när det börjar regna så slits de här komponenterna mindre. Eftersom de inte överhettar och sånt där. Håll käften, Sergej. Det är nog helt okej än så länge. Håll du ut den. Det är inte tillräckligt våt bara. Han börjar få slut på bränsle här redan. Ska vi köra ett varv till det? Det kommer inte räcka heller. Han måste in i det här. Det här varvet. Okej. Så lägger vi på Inters. Fyller upp bränsle så att han kommer i mål. Lika bra att lägga lite extra så att han kan köra med higher engine modes. Det här är det väldigt... Alltså kommer det ta 6 sekunder extra i det. Den har vi tid med 6 sekunder extra. Vad är det då? 16 plus 2 sekunder extra. Beslut. Det ena är inte så himla mycket extra, så det tror jag vi har råd med. Men 16 sekunder är nog som, nej. I och för sig, om jag har rätt med att Inters är som krävs då, för att alla där gick just in på, så kommer jag ändå att ha väldigt stor fördel jämfört med alla andra. Och jag har ärligt talat lejdon av att se när komponenterna går sönder. Så okej, vi tar och reparerar den då. Väldigt långt är det påstopp, men det får vara så det är. Chansa på det här. Inters kommer att hålla resten av loppet mycket väl. Pitt.
Går du med Teteo? Du kan köra ett vart till. Visst. Nu har jag väl hettat sina däck. Vi tar och sänker det lite grann. Kommer runt start nu. Nu är lika bra att hon pittar det här varvet. Helt enkelt. Samma strategi för dig. Splash and dash. Fitta. Okej. Det var 6% kvar. Oj nej. Jag måste nog fixa det. Så balans där igen. Jag tog inte med det. Okej, bra. Ska vi kolla hur det går för Sergej här. Nu är hoppet då alltså att jag kommer att vara mycket snabbare på banan än precis alla andra. Jag kan push ända till slutet eftersom jag har nya däck och ny tankad bil. Så push allt vad du kan nu, Sergej. Merja har low fuel, men nu kommer just in på här så det spelar ingen roll. Jag ska lägga på attack och overtake på honom. Yes, hon borde kunna sluta på andra plats. Det är jätteviktigt det här loppet. Vi ska se hur Sergej. Oj, Sergej är när. Sergej är väldigt när här. Fast det hans redan långt depåstopp. Herregud. Men push nu bara, Sergej. Yeah! Fuck yeah! Yes! Resta förbi Sergej. Yeah! Det här kommer att vara succé. Fan vad bra. Yes! Det känns så jäkla bra det här spelet när man får strategin att fungera exakt. Alltså ni såg det här tidigare i loppet, kära tittare. Jag drog ut på mina stintar längre än konkurrenterna. Och av den anledningen så var jag på banan med perfekt timing att byta till Inters medan alla andra är kvar på slicks. Eller de har bytt till Inters här faktiskt, de flesta. Men de hann byta till slicks före. Så jag har som tjänat in ett helt depåstopp jämfört med mina konkurrenter. Det känns så jäkla bra. Men! Okej, vi ska sänka. Det var hetta däcken. Helt bra. Men Sergej är min första förare det här mästerskapet, så ska jag ha värnen att släppa honom. Det är ett beslut jag måste fatta här ganska kvickt. Vad händer här nu? Jag kommer nog till halvdelen. Det är bara 2 var kvar. Dubbelseger! Fan! Jag har aldrig fått en dubbelseger i det här spelet förr. Holy shit! Perfekt saken! Ja, men jag får nog vinna det här. Tidigt är mästerskapet än så länge så. Wow. Som Borat skulle säga om det här resultatet. Första och andra dubbelseger för Växala Motorsport. Geniet Benny Holmström som stallchef. Wow. Motorsport Manager, ett väldigt, väldigt bra spel. Jag älskar det här. Det är över förväntan på alla sätt och vis. Det älskar formelsporten lika mycket som jag älskar den. Det är otroligt många roliga detaljer och det är så otroligt lätt att bli sittande med det här och bara som avverka lopp och sådär. Högst rekommenderat om du har det minsta intresse för motorsport överhuvudtaget och managementspel.
Och så är det den där besluten som jag fattade där och att reparera Sergejs komponenter. Alltså det var otroligt bra utfört. Jag är så jäkla nöjd just nu. Här ser man stinterna här och börjar på medium och så soft sådär. Bytte soft, soft igen. Ser man att precis alla andra. Okej, Melo bytte till Inter samma varv som Väänänen. Men Väänänen hade bara som kört två stintar innan dess, så Melo kör tre. Jag stannar bara två gånger. Det här är en annan som stannar två gånger. Jag har inte bytt till Inter så överhuvudtaget. Det var konstigt. Men det går, ja. Okej, här var några som lyckades med två stoppare här. Okej. Men vilken succé. Kolla dem. Komponenterna här, inga regler bröts mot. Merja vann, Sergej Antonov andra. Det är sällan som jag får visa mina prestationer från dess bästa sida i de här videorna, men jag lyckades 100% den här gången. Så jäkla nöjd! Hashtag så jäkla nöjd! Och nu är Sergej tredje i mästerskapet, har en utmärkt möjlighet att ta hem guldmedaljen den här säsongen. Men räkna inte bort Merja heller. Merja kan vara på en uppåtgående kurva just nu. Så är jag fjärde mästerskapet med växlar mot sport. Where did Sergio Valdez learn to drive? It's like watching me mom. Ja, Luca Gatto säger grattis åt sin konkurrent. Grant Barkus är kär i Sergej Antonov. Nej, jag tror att han blir lite distraherad av att gifta sig med dig, Grant Barkus. Du får vänta tills säsongsuppehållet faktiskt. Jo. Alltså det här är satan. Inte bryr mig om hur jag går i träningarna. Jag har hit och aldrig tittat fram en bra setup och det lyckades jag med. Bevisligen. Ser man här att som moralen ökar vid framgång. Nu har Sergej 82% moral. Förbättrade relationerna med mekanikern som nu är 100%. Det kan inte vara så mycket bättre än så. Merja mår väldigt bra. Och Claudia Kujala som är min kärman här så är väldigt glad. Och ökad lycka med 50%. Nej. Med 14% ökad. 50% totalt. Bara 50%! Det var ganska skit det loppet jag hade här för mig. Okej. Så fick vi 1,7 miljoner euro. Fortfarande rejält i det röda, men det pekar uppåt. Jo. Jo. Och så har jag Secure nu igen. Min position som stallchef här. Ska se om jag fått något meddelande av Sergej. Och, ja, thanks for the support. Du, you're welcome Sergej. Så fick han en podiumperk här som ökar hans moral med fem grejer. Ja. Väänänen blitzes the opponation. Ja. Yes! Det här var med andra ord en jävla succé, kära tittare. Motorsport Manager, ett av årets allra bästa spel. Tack för mig.